Det här är tavlan som Picasso målade och som heter Guernica. Den som jag sa förut var i Reina Sofia i Madrid. Och det här är Guernicas trä, den som är inom de där pelarna längre fram. Och den ska symbolisera friheten för basken och Guernica. Tidig morgon ut ur Guernica. Och det här visste inte vi skulle komma att bli vår sista morgon som vi promenerade ut ur en stad precis när solen går upp. Det är värt nästan precis vilken ansträngning som helst. Även om man måste stiga upp för ett berg tidigt på morgonen innan man ens hunnit äta frukost och när man har sovit dåligt en hel natt för att folk snarkade runt omkring en. Det är värt varenda uppoffring att få vara ute i naturen på morgonen när det är krispigt och fåglarna sjunger. Att sola tårna har blivit en av mina favoritsysselsättningar. Nu börjar vi närma oss Letama som är den staden som vi ska sova i innan vi imorgon går in till Bilbao. Det här är alltså vår näst sista vandringsdag. Och Jonathan är där bakom någonstans. Han har lite ont i foten också. Så han har mina stavar. Det är väldigt varmt. Som kanske är något vi ska vara glada för. Det har inte varit kul om det har ösregnat. Lite tråkigt tycker jag det. Att komma fram. Samtidigt som jag förstår att jag kan inte vara ute och vandra i all evighet. Hur skulle det se ut om alla bara vandrade? Letama visade sig vara en väldigt tråkig stad så vi fortsatte in till Bilbao och tog bussen 7 kilometer. Men vi var bra trötta ändå när vi kom fram. Det försökte vi åtgärda med lite pinchos och öl och lite vin. Men vi orkade inte så väldigt länge för redan 10:30 gick vi och la oss.